Är man feg så överlever man för det mesta i alla fall. Jag mötte en marauder som jag var själv. Först var jag livrädd för att jag kom liksom, så fort jag såg en spindel så sprang jag och var jättelivrädd. Men sen bara kajt, jag sprang och sköt och gick tillbaka och så fick min goden ta stryk. Det är ju oftast så kan man ju klara sig på kajta. Det är ju bara när man går för långt innan man fattar att man borde kajta. Ja, precis. Jag tror jag, när jag gjorde flame totems så bara la in 2 totems i varje rum innan jag gick in. Ja. Ja, men då ser totem. Man också ifall det är någon. Ja. Det är asbra. Och den plockar ju aggro direkt liksom. Ja. Då kan man dessutom gå in i rummet och bara, oj, det var Black Death idag. De här giftmålen är också lite intressanta. Men det är ju, det är också chaos damage, va? Ja. Men en annan sort. Nej, det är nog exakt samma, va? Ja, eller? Fast alltså stackar inte på samma sätt, tror jag. Nej, den gör ju Viper Strike som är liksom stackning av chaos, så det är ju inte kul. Alltså uppåt känns ju inte rätt faktiskt. Det gör ju inte det. Nej, neråt. Det här var tomt. Då är det antingen andra änden eller... Det kan ju vara uppåt, men det brukar väldigt sällan vara uppåt. Har du sådana här konstiga jävla bossen här? Det är lightning damage som jag inte minns fel. Ja, det gör den. Fan, då var det uppåt. Vad är du argast över? Att det tar lång tid att springa eller att du hade fel? Att jag hade fel, såklart. Hur kan det vara något annat jag är arg över? Nej, skämtar du. Okej, nu är jag mest argast över att vara stängt där. Nej, vänta, här kan man gå. Oj. Så tog du den, jag hade på att titta om det verkligen var länkat eller inte. Jag har ingen aning om det var länkat, jag bara hade en känsla för att det var det. Det ser man också, om man har itemfilter. Ja, jag vet, men... Jag har en speciell färg, sådana skitas. Mm, vad? Just det, den här, den är fullkomligt livsfarlig ju. Vad är det här för något? Nej, men det är, alla skjuter sådana här jävla elektrobollar liksom. Så du är inte så mycket skada. Ja, det är möjligt. Men du har ju ganska bra energy shield också. Nej, jag har fan ingen skada. Jag är fullt med lightning resistance. Men... Jag tror inte mina totems gillar de här. De var för utspridda. Hittar jag en unik till? Va? Var hittar du alla unika?
Är det, får man bättre loot när man har det itemsfiltret också, eller? samma jävla piss och jag också. Men det är verkligen om du ska göra något. Det är som att gå på, ah, men det är jättekonstig bild med det där, men det finns som att göra för dig just nu, liksom, känns som. Så jag börjar bli lite för orädd, känner jag. Det brukar vara ett dåligt tecken. Jag har typ inte tagit skada på skitlänge. Nej, men inte jag heller. Men det är ju för att jag inte är nära någon fiende. Jag hoppar ju bara rakt in i högen och bara hej hej. Ja, det är inte så bra. Nej, men sen är jag lite överlevare också, så det kanske är därför. Jag är ju bara 3 över. Vad är det för över? 46 var det på övre våningen i alla fall. Jag är 50, det var det. Oj, här var det fin nu. Det är sån där som är bra tag också. Jag tog den. Jag går oftast inte in i ett rum förrän de flesta fina är döda. Yes. Tack. Jag ska komma ihåg det sen när du går in och dör i en hög. Men det här är en sån här som man kan gå här. Man kan gå här, man ska gå här. Nej, man kan inte alls gå här. Fan också. Alltså, fy fan. Jag ska bara vara tyst nu. Jag lyckas inte alls idag. Jag brukar vara bättre andra dagar. Det är inte dig, Alltså, Ola, det är klart. Sluta ljug, va? Mm. No, to everyone! Sluta för att förlöfta mig eller? Nu kommer jag bara slänga mål, så jag har lite skit. Vad är det? Aj, ni gör rätt mycket damage idag. Ja. Det är ju mot sådana här gubbar som armor gör mindre tyvärr. Ja, för den här är mycket sånt ja. Resistance va? Fast det var inte så farligt då. Oj, vad var det för bow? Eller vad var det för Jewel? Jewel. Den är bra ifall man är shadow med claw. om man är vettig shadow med det, var det du försökte säga? Precis det jag försökte säga. Oj. Sapphire. Nu var jag nära på att glömma att plocka upp när det pisset också. Men så dum är jag inte. Eller? Nej. Det är ju tur att det inte är så dum. Vem skulle vara så dum? Då måste man ju verkligen vara helt idiotisk om man glömmer på gruppen. Knappt man borde få leva då. Return if you must. Krille, jag kan glädja dig med att han inte var trelänkad. Ja, det var inte det. Nej. Fy fan, var rätt. Going.
Vill du ha en sån plåster på såret eller? Jag har ju ändå 44 stycken. Nej, det är bra, tack. Jaha. Det enda Diablo 3 gör bättre på att växa är att det finns en klocka under kartan. Det har vi. Ja. Men vadå, du har väl två skärmar? Nej, fast på andra skärmar har jag bara Irken. Jaha, ja, men du kan Irken faktiskt, har du en klocka. Du kan sätta igång en klocka på i UI-installningen. För att växa här? Ja. Jag har den på Life-flaskorna. Kommer efter då. Show clock. UI. Där. Klocka. Jag ser inte. Är långt ner eller? Alltså på option så är det UI och så precis ovanför permanent allocation. Där kan du fylla i default loot allocation också ifall du vill. UI. Network mode. Har jag också det. Ja, och sen så scrollar du ner tills du är längst ner. Och så är det sex stycken ovanför de med permanent allocation. Ja, default där kan vara väldigt smart ju. Ja, men sex pluppar ovanför jag har det show clock. Show clock. Ja, fan vad bra. Så. Fint. Show mini life bar on allies är ganska bra också. Ja, men du har ju... Jo, men där kollar jag nästan aldrig. Vad heter det? Jag är nog klar för idag.